Och i Rocks tidning skriver Margareta Winberg: ibland är jag förundrad över att inte fler kvinnor verkligen hatar män. Men trots Rocks framgångsrika lobbyarbete tycker ordföranden att det egentligen inte hänt något i organisationens viktigaste fråga, att kvinnor ska slippa våldet. Ingen har lyckats att minska våldet. Det kan jag klart säga att ingen har lyckats med det. Men har Sverige blivit mer jämställt sedan ni började arbeta? Nej, absolut inte. Och både inom och utanför rörelsen finns kritiker som är oroliga för att en allt mer fundamentalistisk feminism är på väg att bli ett hinder för att kunna minska våldet. När alla problem framställs som en del av ett könskrig blir det hopplöst att söka lösningar. För om vi kommer fram till att allt våld beror på att alla män förtrycker kvinnor och att vi alla lever under det förtrycket, vad ska vi då göra? Det verkar fullständigt hopplöst. För Anki och Carina är problemet i högsta grad konkret. Efter att först Anki och sen Carina brutit upp från en våldsam relation med Göran är de övertygade om att det behövs någonting mer än hjälp att lämna en våldsam man. Nej, jag har gått. En tidigare har gått. Och en tredje har gått. Så det är ingen lösning. Det kommer flera kvinnor som kanske blir utsatt för samma sak. Så det är absolut ingen lösning. Anki har svårt att förstå hur en organisation som säger sig tillvarata misshandlade kvinnors intressen kan vara motståndare till behandling för våldsamma män. Jag vill att han ska få vård. Han är ju samma person när han kommer ut, tror jag. För så många gånger har han ju suttit inne, så att man får det tillbaka hela tiden. Och ett kriminalregisterutdrag på Göran förstärker bilden. Carina och Anki är långt ifrån hans enda offer. Han är dömd för våldsbrott mot sammanlagt 11 personer, kvinnor och män. Han är vad man skulle kunna kalla en seriemisshandlare. Gång på gång har han kommit ut från fängelse och på nytt gjort sig skyldig till misshandel. Alltså, alla män vet väl om att det är en brottslig handling att slå. Så egentligen är det ett ganska enkelt val. Det är ju bara att ta det valet. Att de vet att det faktiskt är en brottslig handling, så jag kan inte hålla på så här. Men du menar att de kan sluta om de vill? Ja, precis. Men de vill inte sluta? Nej, det är ganska praktiskt att slå. Det är makt och kontroll. Alltså, men kommer ni fortsätta att motarbeta behandling? Vi kommer nog att vara väldigt kritiska. Vi är väldigt kritiska till det. Därför att då tror jag att man slappnar av, för vi fortfarande vill se över- och underordningen som är vårt strukturella samhällssystem. Och det är där vi är tvungna att sätta in resurser. För Rocks ordförande är männens överordning svaret på alla frågor. De som inom rörelsen försökt tillföra andra perspektiv menar att det har varit svårt att göra sig hörd. Jag är fortfarande jourkvinna, fast jag är nu passiv sedan 2 år tillbaka cirka. Jag är medlem och jag sympatiserar verkligen med jourernas arbete, och jag tycker jourerna verkligen behövs och gör ett stort och viktigt arbete. Men själv så har jag då valt att, av flera skäl måste jag säga, att ligga lågt just nu. Men Rocks förra ordförande har svårt att förstå kritikerna. Hon kan inte se hur man överhuvudtaget kan försvara något annat perspektiv. Nej, det är väl så här att du måste ju, alltså... Det är ungefär som att säga, vad jag ska säga. Ja, det finns många sätt att operera en hjärna på. Ditt sätt behöver ju inte riktigt vara, jag kanske vill operera nerifrån halsen och upp. Alltså förstår du, det är ungefär som varför skulle det finnas olika förklaringsmodeller för vad kvinnan har varit utsatt för. Så har Riksorganisationen för alla de jourer som har det viktiga uppdraget att skydda hotade och misshandlade kvinnor blivit en organisation som med självklarhet hyllar den militanta feministen Valerie Solanas i sin tidning. Valerie Solanas som också ville starta den här Society for Cutting Up Men, för att hon ansåg att alla män var våldsverkare och skulle utrotas. Ungefär så. Valerie Solanas är mest känd för att ha försökt mörda konstnären Andy Warhol. Hon skrev ett manifest, Society for Cutting Up Men, som är en plan för utrotning av det manliga könet. Här beskrivs mannen som en biologisk olycka. Att kalla en man ett djur är att smickra honom.
Enligt Rocks tidning en stridsskrift som vänder sig till alla tänkande kvinnor. Att män är djur och maskiner och vandrande dildos. Ja. Står du för det? Ja, det står jag för. Män är djur. Män är djur. Tycker inte du? Tycker inte du det? Är du bekant med feminismen? Har du sett ljuset och känt värmen från den ism som gillar dig? Det kanske låter ganska trist, men det är ett faktum att du blir behandlad sämre så som tjej. Så en teoretisk bundsförvant är något varenda kvinna borde skaffa sig. Och du hittar den i sanningen som finns i feminismen. Den som lyser här för dig, min vän, för friheten, ja visst den. Gör dig lycklig, stark och fri och glad till och med slut. För ingen blir dig mera lik igen sen du mött feminismen. Kommer män att sluta slå kvinnor i ett helt jämställt samhälle? Det vet jag inte om jag kan säga, men det kommer i alla fall att vara mycket, mycket mindre den dag vi är framme där. Men på vägen dit så kommer det att vara ganska mycket våld. Därför att hela vägen dit är ju en utmaning mot männen.